Jajamensan, Rickard, jag är alltid redo. Och idag tänkte jag att vi skulle ta och ringa upp Kristina som jag var och prankade i Norra Hammar för 3 år sedan. Kristina, det var inte igår. Nej, det var några år sedan. Nästan exakt 3 år sedan. Ja, sen du stod på din gräsmatta och trodde att du skulle svara på frågor om bygden. Vi är lite nyfikna på hur det har utvecklats de senaste 50 åren. Kan du berätta lite? Ja, jag står i Kristinas garage nu. Hon har ingen aning om att jag är här. Det fanns ju Flahultan här borta. Ja. Han gjorde salver och grejer. Där gick ju mamma och pappa när de var små. Och de var sjukt. Men vad fan är det här? Nej, men Jesus! Nej, Christian heter jag! Jag fattade inte först vad som hände. Och sedan var det lite grann det här med att fan, han stått i våra garage och skitit som det är där inne. Du är ju en vinnare i postnumret. Ja. Så att jag tänkte komma över och lämna 5000 spänn till dig. Oh. När du vann då 5000, kände du så här, men jag är nöjd. Det här var toppen. Ja, jag blev nöjd för det, för det är 5000 är 5000. Ja, visst är det så. Men hade du vågat drömma om att det kanske fanns ett litet guldkuvert någonstans gömt i gräset? Nej, just då var jag helt tom i huvudet. Är det någon sån här dumt så vet jag inte vad jag gör. Ja, voilà. Det kan spegla oss allihopa det här. Ser du vad fint? Vad fan är det? Hade du en aning om vad som dölde sig där i? Nej, inte riktigt. Att man liksom tänkte att åh, det är 1 miljon kronor. Utan det kunde liksom vara att några grannar hade fått dela på 1 miljon då. Och så kanske det var 100 000 eller 200 000. Så jag hade en tanke på att det var 1 miljon. Oh! 1 miljon! Men när du drog ut kuvertet, vad kände du då? Jag började nog både gråta och skaka, tror jag. Det var en konstig känsla, fast ändå. Det kändes inte som man hade vunnit 1 miljon då, utan det var liksom. Jag har ju aldrig sett så mycket pengar, om man säger, på pappret. Nej. Så det var ju en känsla, det är jättesvårt att beskriva, men man kände ju ändå att det är inte klokt. Man har ju liksom. Det roligaste var nog när jag kunde ta en screenshot på kontoutdraget och skicka till sönerna och fråga hur mycket pengar de hade på kontot. Berätta, vad har ni gjort för de här pengarna? Vi har köpt en bil, en husvagn. Vi har satt in en kamin i huset. Köpt ett spabad. Wow. Och varit på några resor. Så då måste jag fråga, finns det några pengar kvar, tror jag? Jag har lite grann sparat som vi ska ha till 50-årsresan nu. Om vi kommer iväg när jag fyller i september. Bra jobbat! För ni har ju ändå gjort en hel del, måste jag säga. Ja, vi har gjort en hel del. Martin, är han hemma också, eller? Jajamän! Martin! Tjena! Där har vi dig! Har du med dig guldchecken där, då? Jajamän! Titta, vet du! Där är den ju! Vilken miljoncheck, måste jag säga! Hörrni, ja. Jag önskar er självklart en fortsatt härlig sommar. Ha det bäst nu då! Tack så mycket!